Hei og velkommen til Krimfestivalen og dette møtet med Sofie Salimbrandt. Jeg heter Knut Gørvel og er salgs- og markedsdirektør i Cappelen Damm og sjef for Krimfestivalen. Sofie Salimbrandt er av svensk presse utnevnt til den nye svenske krimdronningen. Hun har utgitt 11 krimromaner, er utgitt i over 15 land og har solgt over 3 millioner bøker. Og her i Norge nå så er hun aktuell med den sjette boken om politikvinnen Emma Sjøll, som heter Syndebukken. Velkommen til Krimfestivalen, Sofie. Takk. Du er jo kåret til årets krimforfatter i Sverige nå 2 år på rad, og du debuterte i 2010, så det har jo vært litt av en reise i disse 10 årene, og nå har du skrevet 11 krimbøker. Kan du fortelle litt om den reisen fra debuten og frem til din posisjon nå i dag? Absolutt. Jeg har jo sikkert over 20 personer på mitt samvete ved det her laget. Ja. Ja, jeg har inte räknat, men det kanske jag borde göra faktiskt snart. Det är intressant att veta. Jag skrev min första bok då jag började skriva den före den gavs ut naturligtvis. 2010 kom min första bok vecka 36 och jag fick ju kämpa länge för att få den utgiven. Och jag tror så här i efterhand att det var ganska bra för att då fick jag verkligen visa hur mycket jag ville det här. Jag fick skriva om och skriva om och skriva om. Och sen till slut så följde jag precis på målsnöret hos ett förlag. Och då gav jag faktiskt helt upp och tänkte att det är väl inte meningen att jag ska skriva någon bok. Men så träffade jag Marie Ljungstedt under en intervju. Jag jobbade som journalist. Och by the way så sa jag att jag hade skrivit en bok. Och hon erbjöd sig då snällt att hon skulle kika lite på manuset. Och det gjorde hon och kom med feedback som var otroligt positiv, även om boken kanske inte var jättebra just då. Men hon är en väldigt sprudlande och positiv person. Så jag kände att jag kör igen och så skrev jag om ytterligare en gång. Och efter något år kanske så fick jag faktiskt ett bokförlag, eller två som ville ge ut boken då. Så någonting hade uppenbarligen hänt. Och ja, efter det så, vad ska man säga, om man tar lite kort om min resa fram till idag. Så skulle jag säga att det var ju ingen sån här jättesuccéstart. Det tog kanske till bok nummer 5 ungefär innan jag började märka att boken hamnade på topplistorna och också stannade kvar under sommaren. Och då tänkte jag att nu kanske det äntligen händer det som man som författare går och drömmer om och längtar efter. Ja. Och du har en gång sagt att du egentligen är en väldigt en rädd, ängstlig person och att det hjälper dig i skrivprocessen. Alltså hur rädd är du och hur brukar du detta? Ja, absolut. Jag är väldigt rädd av mig. Det är ju fantastiskt att ha den tillgången som deckarförfattare, men privat är det ju inte riktigt lika roligt. Att stå i ICA-kön och känna sig livrädd för en person som verkar lite skum precis framför mig. Och så börjar jag se massa scenarier med otäcka händelser som skulle kunna ske. Men just det är ju verkligen en gåva som författare. För jag har ju oändlig fantasi. Och det som är fördel med att vara rädd av sig, det är ju också att jag verkligen lever mig in hela tiden i handlingen och i personers känslor och förhoppningsvis också kan måla ut det bra i en scen så att läsarna också får uppleva samma sak. Och du, nu är du aktuell här i Norge med Syndebukken som kom i 2018 i Sverige och flera kritiker och vi syns ju absolut det är din bästa bok till nå. Kan du fortelle lite om den utan att röpa så mycket att man inte får ödelagt spänningen? Ja, men precis. Den inspirerades av en inbrottsvåg här i Bromma som ligger strax utanför Stockholm där jag bor. Och någonstans så är det ju väldigt obehagligt att tänka att i sitt hem där man ska vara som allra tryggast, där är man inte säker. För inbrottstjuvarna, de började ta till väldigt hemska metoder. Inte bara det att de gjorde inbrott längre när människor var på semester, utan även när folk är hemma. Så kan de kliva in genom balkongen och göra inbrott. Så att syndabocken börjar med att en tonårspojke hittas mördad efter något som ser ut att vara ett inbrott. Och det är familjens städerska Svetlana som gör upptäckten. Och hon blir ju rädd. Hon inser att jag är den första som har sett killen och då kanske de tror att jag också är den sista som såg honom i liv. Så hon rymmer från brottsplatsen och då blir hon ju såklart ännu mer misstänkt.
Och i kombination med det så pågår det då i Bromma det finns en Facebookgrupp där människor går in och skriver av sig, och det blir väldigt hetskt kring det här mordet, och de får ju vatten på sin kvarn när de får höra talas om den här städerskan, och så spårar det ur i en ganska otäck debatt om främlingsfientlighet och gästarbetare som kommer till Bromma då. Ja, men frågan är om alla dessa fördomar verkligen är sanningen bakom den här hemska händelsen. Ja, och vi ska ju inte röpa så mycket annat än att då Emma Sköld, din politikvinne, så kommer in i bilden och ska försöka finna ut av det här. Men fortäll mig lite, jag spurte Viveka Sten en gång om vad naboene hennes eller grannarna hennes på Sandhamn syns om att hon liksom drepte så många människor på den idylliska öja. Men Bromma är väl också ett sånt nabolag där det är stora villar och svämbassäng och trampoliner och inte så mycket kriminalitet. Vad syns de om att du nu dreper för fot i nabolaget? Ja, alltså det finns ju fler personer att ta av här i Bromma än på Sandhamn till att börja med. Så jag kan ju skriva fler böcker än Vivica. Nej, men alltså jag tycker att det är just kontrasterna som är det intressanta. I den här idyllen, vad händer egentligen bakom de välputsade fasaderna? Och det är det jag tycker är spännande att skriva om. Brommabor tycker ju, precis som Camilla Läckbergs Fjällbacka, att det är spännande och intressant att få läsa om sitt eget område. Även om några kanske är lite rädda för mig. Ja, och du är också, som du sa i sted, upptatt av livet bak fasaden och att det är stora sociala skillnader. Så du tar ju som regel teman som är samhällsaktuella. Är det viktigt för dig som författare? Absolut, jag vill verkligen hänga med i det som händer här och nu. Och just därför så planerar jag inte mina böcker mer än en bok i taget, för att den ska bli så högaktuell som det bara går. Och jag tänker att då blir den också mer intressant att läsa. Så absolut. Och så har du en ung politikvinna som heter Emma Sköld, som är huvudpersonen i dessa böckerna. Och hon är ung, vacker och ambitiös och urädd, men möter många utfordringar, både privat i privatlivet med ett litet barn och en man, och som politikvinne. Kan du fortälla lite om varför du skapade henne och hvordan hon är? Ja, men jag utgick ifrån att jag ville ha en ung, modern karriärkvinna i huvudrollen istället för en trött, alkoholiserad manlig polis som lyssnar på opera och är jätteolycklig. Så tänkte jag att jag utgår från en person som skulle kunna vara vem som helst. Och hon får ju också arbeta med fördomar i både inom polisen och utanför på gatan. Eftersom hon just är den personen du beskrev. Det är kanske inte alla som tar henne på allvar och förstår att det kanske är hon som är den allra mest vassa och kompetenta polisen. Och grejen med Emma är ju, till skillnad från mig då, att hon är inte rädd. Hon är otroligt modig och hon riskerar sitt liv för andra utan att tänka efter. Och därmed försätter hon sig ofta i fara, för hon gör vad som helst för att lösa ett fall. Ja, och samtidigt så virker det ju som det är en del fällesträck med dig, eller är det bara något vi läsarna inbildar oss? Ja, absolut. Emmas och mina likheter, det finns ju många. Ja. Dels är vi ungefär lika gamla. Vi brinner för vårt jobb, och jag har ju också kastat mig in i en väldigt mansdominerad arbetsplats en gång i tiden då jag jobbade som sportjournalist. Och det är från den tiden jag också fått inspiration för Emmas del, hur det kan vara för henne att jobba som polis. Så vi har ju många, många likheter, och vi har ju också syskon båda två. Det handlar ganska mycket om Emmas kamp med sin syster, att försöka förstå varandra och inte bara missuppfatta varandra och så. Det är också oerhört intressant, och jag tror att många känner igen sig. Och du var själv journalist, så det finns ju många krimförfattare som brukar journalister i huvudrollen, men du ville att din skulle vara politikvinna. Varför det? Det är Lisa Marklunds fel. För att hon skrev en så otroligt bra bok, Sprängaren,
med Annika Bengtsson som huvudperson, som är journalist. Och när jag läste den boken så jobbade jag på kvällstidningen Expressen och kände att herregud, det är ju jag som är Annika Bengtsson, mer eller mindre. Det fanns många likheter verkligen. Och därför så tänkte jag att ska jag en dag skriva en deckare så kan jag inte ha en journalist, eftersom det redan finns en sån karaktär som jag borde ha skrivit, mer eller mindre. Så jag tyckte det var lite för svårt att hitta någonting helt annat som jag verkligen gick igång på. Och då tänkte jag, vad ska jag göra då? Hur ska jag lösa det här? För jag behöver ju en huvudperson som naturligt är på en brottsplats i många böcker framåt. Och då fick det helt enkelt bli en polis. Och jag önskar många gånger att jag hade kunnat gå någon kort utbildning som polis. Det hade hjälpt oerhört mycket. Nu får jag istället ägna mycket tid åt att intervjua poliser och försöka få polisarbetet så trovärdigt som möjligt. Ja, och i efterordet så tackar du om någon konkreta politifolk, så är det så att de faktiskt ger dig råd om hur det sker på ett åsted och så vidare. Ja, exakt. Och det är två poliser som just nu sitter med mitt manus till nästa bok som kommer i Sverige i maj, som heter Skyddsängen. Och jag är ju helt livrädd, eftersom ni redan vet att jag är rädd av mig, så är jag jättenervös nu för att de ska hitta fel i boken så att jag måste skriva om allting. Det har jag inte lust med. Nej. Nej. Jag lurer på, för någon år sedan då du var färdig med den boken som heter Tiggaren på norsk, så läckte ut i pressen att du kanske skulle la Emma få vila någon år, och då blev det stort uppror bland läsarna. Kan du fortälla lite om det? Ja, jag skrev ju en helt egen bok som heter Bakom din rygg, som inte alls har med Emma och company att göra. Och då var ju faktiskt reaktionen från många läsare att det här var väl bra, men var är Emma? Det sa faktiskt till och med den ena polisen också. Så redan innan boken gavs ut så förstod jag att det här kanske skulle kunna bli problem att plötsligt inte ha med Emma. Men det som gjorde mig lite förvånad var att jag hade nog faktiskt inte förstått att hon ändå var så pass omtyckt, och att karaktärerna, att människor ville läsa mer om mina karaktärer. Så att det var lite den effekten att läsarnas intresse gjorde mig otroligt motiverad. Så då blev det ju jättekul igen att komma tillbaka till samma karaktär och börja skriva om dem igen. Så att läsarna påverkar. Ja, och du är väl ganska aktiv på sociala medier. Är det så att du får konkreta önskningar eller inspel från läsarna dina om vad som ska ske eller hur Emma ska ha det? Absolut, och det räcker med att jag åker till stallet och står och hänger upp sadeln efteråt i sadelkammaren, så kan någon komma fram och säga, men herregud, har inte du förstått att Nyllet och Josefin ska bli ihop? Ja, verkligen. Nej, det har jag inte tyvärr. Men, så att det kommer ju från alla möjliga håll och kanter. Jätteintressanta reflektioner och engagemanget. Jag är väldigt imponerad över det. Och så har jag också hört att du är en maratonlöper. Är det som du också jobbar, att du jobbar till du är färdig, eller hur är arbetsdagen din? Jag vet inte hur länge jag kan rida på maratonlöparvågen, eftersom det var några år sedan nu jag sprang i New York, och jag kände mig inte jättesugen på att göra om det, om jag ska vara helt ärlig. Det var ju ganska långt. 42 kilometer. Men det roliga är att jag brukar jämföra med ett manus med ett maratonlopp. Att det sa min man till mig när jag skulle springa maraton, så var det så här: jag kan inte tänka 42 kilometer, för det är så långt, det går inte. Och då sa han, tänk 5 kilometer åt gången, och så har du som delmål genom hela loppet. Och det är lite likadant med mitt skrivande. Att det är jättesvårt att sätta sig och ta upp ett tomt dokument och börja sätta sig och skriva och veta hur otroligt många timmar som jag ska lägga ner på att få ihop mina 420 sidor eller vad det är. Så då försöker jag göra delmål och fira lite när jag kommer till kanske 100 000 skrivna tecken, och att jag på något sätt bygger upp sakta men säkert så att det inte ska kännas omöjligt. För varje gång jag har skrivit en bok så undrar jag, vad håller jag på med? Kan ingen säga åt mig att jag ska sluta? Det här är ju jättejobbigt. Ja, vi är väldigt glada, vi som är läsare, att du fortsätter med det. Men det jag lurer på, vi bor ju i både Sverige och Norge, är ju av de tryggaste städer i världen, och likväl så är vi ju väldigt fascinerat av krimromaner och krimlitteratur. Och i Sverige så har det utgivit över 4-5 gånger så många
krimromaner i året som i Norge. Vad tror du det skyldes? Ja, men överhuvudtaget så tror jag att det handlar om tradition och också kontrasten att människor runt om i världen gillar att läsa om Skandinavien. Handlar nog om just att vi bor i små, trygga, säkra länder och det är när det allra närmaste bland grannar och i familjer, när det sker någonting där så blir det otroligt intimt och intressant att läsa om det. Och också i de här fantastiska miljöerna som vi har i Skandinavien. Men sen tror jag i Sverige att det handlar otroligt mycket om tradition. Att vi har haft så otroligt bra författare som har lagt ribban och inspirerat. Man kanske borde bli avskräckt och tänka att ah, men det är ingen idé att skriva en deckare. Men jag tror att det är alldeles tvärtom. Och det också hör ju till saken att då måste du ju skriva en ännu bättre bok än vad som redan finns utgivet för att överhuvudtaget förlagen ska bli intresserade. Så det kräver ju en hel del att hela tiden nivån höjs. Och därför så finns det otroligt många bra deckare från Sverige, tror jag. Jag vet inte hur ni har det i Norge, men det går väl ganska bra för er också, eller? Ja, hvis du spør norske, så er det jo mange av dem som mener at vi er vel så bra, men dere har i hvert fall klart flere, og mange av dere, sånn som deg, selger også veldig godt i utlandet, og det gjør noen av de norske også, så vi er veldig glad for det. Men jeg lurte på, hvis du da skulle trukket frem noen favoritter for deg selv, altså som har inspirert deg av svenske eller norske krimforfattere, har du noen? Absolut. Jag tittar på olika saker i olika böcker och analyserar varför jag fastnar i vissa böcker och varför jag kanske inte tycker det är lika spännande att läsa andra. När det kommer till att hålla upp tempot, att ha en nerv genom hela boken, då tycker jag Lars Kepler är väldigt duktiga. De är ju två personer då som ligger bakom den pseudonymen. På att hålla den här spänningen vid liv och att man bara vill fortsätta läsa. Så de har inspirerat mig väldigt mycket när det gäller det. Sen kom jag ihåg när jag började läsa Marie Ljungstedt. Hon är otroligt duktig på att måla ut miljön. Och hon som journalist, som precis som Lisa Marklund, är duktig på att skriva där det inte liksom handlar om för mycket annat. Man kommer till sak. Så det känner jag igen med sättet att berätta också. Men sen så finns det otroligt många andra bra författare. Till exempel så kom jag ihåg att jag tyckte att Thomas Engers första svenska översatta böcker var otroligt bra, för att ta ett exempel till. Mm. Du har ju då valt att skriva, du skriver ju lite sånt som Kepler, du har alltså väldigt korta kapitler och gärna med liksom cliffhanger mellan. Så det är väldigt vanskligt och visst man läser boken på sängen och lägga den bort, för man måste liksom ta ett kapitel till. Är det väldigt bevisst vilken form du har, eller kommer det av historien? Jag älskar ju själv att läsa sådana typer av böcker och där det inte får bli så kompakt med text, utan det måste hända saker, historien måste leva vidare och föras framåt hela tiden. Så att absolut, jag skriver väldigt medvetet på det sättet och jag har förstått att det sättet att skriva på fungerar också väldigt bra som ljudbok. Att man hela tiden, att det kommer cliffhangers, man måste lyssna vidare och så. Så att det visste jag ju inte om från början när jag gjorde mina första böcker. Då fanns ju såklart ljudbok, men absolut inte på det här sättet. Så att det är ju också väldigt, ett bra tips kanske för sådana som vill skriva för streamingtjänsterna. Och nu har du då alltså hållit på i över 10 år som författare. Och vad tänker du? Alltså jag har ju snackat med Lars Kepler här på festivalen också då. Så var det jo som med Sjøvall og Vallø for eksempel, at de skulle liksom lage 10, og så var man ferdig, og så har jeg desperat bedt om, både til dem, men også til deg, at dere må ikke slutte. Hva tenker du om hvor mange bøker det kan bli med Emma? Nej, men jag tänker att det kan bli hur många som helst, även om det såklart en serie inte borde ha hur många delar som helst, kan man ju tycka. Men jag tycker det är otroligt spännande och roligt fortfarande att skriva om de här karaktärerna. De har mycket kvar att ge. Och den dagen jag tröttnar på dem så får jag ju ha ihjäl dem helt enkelt. Ja, pass på att inte göra det ännu. Men hvordan, jag husker du var så vitt på Krimfestivalen i fjor. Väldigt koselig att du fick komma. I år blev det bara från hem till hem, men hvordan har coronan påverkat din författartid i detta året? Ja, alltså som författare så är man ju otroligt tränad i isolering.
att jobba ensam, sitta ensam och slita med sitt manus. På det sättet i själva skrivandet är inte skillnaden så stor. Men allting runt omkring påverkas ju och hela världen har ju påverkats av det här. Så att det är klart att på så sätt så drabbas ju även vi författare. Men framförallt så märks det ju just på lanseringar i Sverige och utomlands. Att det blir ju helt annorlunda. Det går ju inte att åka någonstans, det går inte att träffa sina läsare. Så att det blir ju ett ensamt jobb blev ännu ensammare. Så kanske man ska förklara det. Ja. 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 Da går vi mot slutten. Er det noe du vil legge til til norske lesere helt til slutt? Bortsett fra oss så savner vi deg og håper altså at du kommer tilbake til neste år. Men har du en siste sluttappell? Ja, jeg tenkte si at det finnes jo flere bøker efter Syndabocken som kommer også i Norge. Og det känns otroligt spännande og roligt att få se vad ni tycker om dem. Eftersom jeg har som mål at alltid skriva en bättre bok än den förra. Så jag håller tummarna för att ni ska gilla Syndabocken och så finns det ännu mer att se fram emot sen. Tusen tack Sofie Sarimrant. Jag syns att varje bok har blivit bättre och bättre så jag gläder mig väldigt till ända fler böcker. Tack. Och tack till dig som så på. Jag hoppas att du ser fler filmer här på Krimfestivalen. Det är över 50 internationella och norska krimförfattare som du kan se här på Krimfestivalen.no. Tusen tack för idag.